är klockan nu då? Hon är 3 minuter mer än förra gången du frågade. Nu är det 2 timmar och 45 minuter kvar. Nej, det räcker. Jag kan inte bara sitta här längre. Nej, det är rätt. Släng dig ut genom ett fönster bara. Jag menar allvar. Det måste finnas något sätt att ta sig ut härifrån. Det är någon som hänger med. Ja, jag har inget annat för mig. Inte jag heller. Gör inget dumt nu, hörru. Hur svårt kan det vara? Det är som i Die Hard. Det är bara att fortsätta tills man kommer till hisschaktet. Yippee-kaboom, motherfucker! Nej, han säger inte så, Åke. Hörrni, jag vet inte vad jag ska säga. Åke, hör du mig? Ja! Är det armen som sitter fast? Nej, den är loss nu, men foten sitter där den sitter. Ja, bra. Var någonstans ser du? Jag ser nästan ingenting här. Jag har tappat ficklampan, men det är någon böj här. Ja, ligg bara still där, så kommer vaktbolaget och hjälper ut dig sen. Okej. Okej? Hur går det med talet förresten? Jo då, det går bara fint. Bra. Lycka till. Nu hörde inte jag vad du sa. Lycka till! Jaha, ja. Tack ska du ha. Hörrni, prata mycket med Åken så att han inte blir rädd. För att annars så kanske han kryper iväg här. Det här fläktsystemet är flera kilometer så... Så? Ja, men så. Är han borta så är han borta. Åke! Ska vi leka skäggleken? För fan, vilken bokstav?